Hej, vad heter du och var ringer du ifrån? Oh, hej, jag heter Pekka Pietarinen. Och du ringer ifrån? Hallstahammar. Hej, du Hallstahammar. Och du sa att du hette? Pekka Pietarinen. Underbart, ja. Pekka. Vi har vår vakt i studion som heter Pekka också. Du, vi ska spela miljondubletten, du och jag. Kul, va? Ja. Ja. Som du ser här nu så har vi alla de här fälten. Det är alltså vinstmöjligheterna här nu och det gäller att hitta ett par. Men vi har sagt att vi vänder på dem, blandar omkring dem. Och så skulle jag vilja nu, Pekka, att du berättar vilka två nummer du vill att vi ska börja vända. 2. 2 och? 7. 7. 2 och 7. Resa, ja. 25 000 och 10 000. Ja, vi börjar med de lägsta och så går vi uppåt nu. Pekka, ett nummer till. 5. Vi tar 5. Och så tar vi den högsta. Vad ska vi ta för nummer nu, Pekka? 21. Vi tar 21. Och där har vi en Volkswagen T-Cross också. Vi fortsätter. Det här är ju spännande nu, Pekka. 18. 18. 75 000. Ja, du håller oss på halster här. Vilket nummer tar du nu? Då tar vi 4. 4. Oj, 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 oj! Pekka! Hallstahammar levererar! Bingolotto! Föreningslivet! 1 miljon! Hurra! Pekka! Vet du vad jag skulle kunna, ja, säga till dig nu? Laina Raha! Ja! Behöver låna pengar! Du, Pekka, det här var ju fantastiskt, va? Ja! Kan vi få höra ett riktigt skrik? Ja! Hej då, Pekka! Hej då! Hej!